bygger ju badhuset. Bygget var i slutskedet. Planen var att det skulle slutbesiktigas i april och lämnas över i samband med det. Vi har liksom inget bekräftat kring orsaken till branden. Vi tror att det har startat i samband med ett arbetsmoment, men vi har inget bekräftat än. Vi har väldigt mycket fokus i här och nu. Att liksom stötta vår kund, stötta räddningstjänsten i deras arbete i den mån vi kan. Och ta hand om våra medarbetare som är berörda.